januari månad år 2001 blev jag och hela Sverige med vårt Europa ett. Så nu vilade två starka kvinnor i min stora famn, Moder Svea och en utrikesmadam. Jag får inte svika Svea, för då blir hon putt och sur. Men jag måste låta EU få mig, det är hennes tur. Med lock och pop och lirkande, med charm och lite list, ska jag klara av att vara veganist. Fransmännen, de flesta, har gått kärleksrenommé. Men Jacques Chirac klarar inte av sin tete-a-tete. Han klarar inte av två starka kvinnor i sin säng, men där hoppas jag att ha några poäng. Jag får inte svika Svea, för då blir hon putt och sur. Men jag måste låta EU få mig, det är hennes tur. Men också pop och lirkande, med charm och lite list, ska jag klara av att vara veganist.